När de hoppar ut, då kommer de hamna stäkare och så går de, fast de kommer inte kunna fly någonstans, så då tar vi, då blir det som en, vad ska man säga, en open battle, eller man bara står och pungar på varandra, men de kommer vara helt trappade, så de kommer inte ha någonstans att kunna fly eller någonting, de kommer bara stå där och, alltså, så att vi får övertaget, så att vi får övertaget i positionen. Jag måste fråga, är ni helt seriös? För ni battlar sämre än en som är medvetslös. Ni ville styra och ställa och äga världen, men vi samlade styrkan och ställde oss i vägen. Och vi trodde att det skulle bli en lätt sak, att Bey skulle dö och ge upp nästa dag. Och vi dog flera gånger men gav aldrig upp. På nästa battle så tappade ni hela er tröd. Ni var det sicken twisted med legender och allt, men nu är ni bara någon random allians. Det kändes konstigt först att battla mot vänner. Vi ville faktiskt inte kriga mot dem vi känner, men ni sänkte Dina Force och kriget började. Efter några opens fanns det 30 sörjande, för det blev inte riktigt som ni hade tänkt er. Ett stort tack till Sigur som sänkte er. Det var ni som sökte det, detta gav oss inget annat val. Det var ni som började kriget och det var ett misstag. Mordor, Jon, varför levlar du bakåt? Har hela din X-mätare gått i baklås? Det var ni som sökte, detta gav oss inget annat val. Det var ni som började kriget och det var ett misstag. Ni borde kanske peja ut, precis som Krook. Annars kommer Visma Company att hamna på rot. Vad sysslar ni med? Något jag verkligen undrar. Har ni någon member som är över 100? Sluta blunda, öppna ögonen och se att det sicken twister är besegrade. Vi äger er jämt. I alla lägen är det bara jag som undrar var Kittel tog vägen. Han lidade ett tag men när planen inte höll, så lämnade han Sharen och hela satt full. Jag hoppas att det går bra att lida Vob. De som saknar dig på Antica är lika med noll. Du går Sharen till en trupa som är helt efterbliven och har inte sett en värld där han inte har beskriven. Det spelar ingen roll om vi är Nifty eller Beige. Elvar kommer alltid att vara gay, för du ringer till oss och vill möta oss i RL. Kan du inte fatta att vi bara dejtar tjejer? Det var ni som sökte detta, gav oss inget annat. Det var ni som började kriget och det var ett misstag. Visp käkar piller för att orka med livet, och att ni pejar ur, det är fan på tiden. Det var ni som sökte detta, gav oss inget annat val. Det var ni som började kriget och det var ett misstag. Marcus Assersson, när kommer det att vända? Är just fan, kommer aldrig att hända. Ja, alltså, vi försöker få nya bläst och köra en gång till senare. Om alla är våra. Ja.